Ja, vi är på sida 3 i elektronikhäfte. Här ska vi se på en krets som lagar ljud. Här är det batteri, fast bryter, ledningar, tryckbryter och så är allt kopplat samman här med en IC-krets nummer 21 som kan laga musik. Den IC-kretsen den har programmerat in i sig musik. Den har lagrat musiken inne här och kan då spela den av när den blir kopplad till riktigt. Då har vi då en högtalare här. Om vi skruvar på strömmen så vill det här se. Var Lisa gick till skolan. Kanske är det. Jo, då spelas musiken av en gång till. Och istället för att bruka den tryckbrytaren här så kan jag ju bruka magnetbrytaren. Eller en lysföl som bryter motstånd. En motstånd som är följsam för vann som vi har här. Eller en motstånd som är följsam för lyd här. Jag kan kloppa det här igång. Det kan kanske vara mest intressant att se på akkurat nu. Så först kopplar den ned. Ja, då säger vi tack till mig för jag var ju helt på jorden där. Ska vi se. Tar vi den lös. Och så sätter vi den här mikrofonen istället. Vill musiken spelas av till att börja med när kretsen blir slut. Och så slutar musiken att spela. Där slutar den att spela. Och när det har börjat att snacka så skruvar den sig på igen. Nu ska jag vara stilla efter den här. Det får mycket ljud i rummet, det här blir lite dumt. Jag får pröva det här. Den som kanske kan vara lite vanskelig att förstå det, den här med motorn. Ja, nu spelar den ju bara distansen, det här var inte bra. Så. Vi kan bruka den här kretsen till att demonstrera bruk av olika ting till att aktivera en krets som lagar ljud här. Vanlig bryter, tryckbryter här. Mikrofon som är ljudföljsam. Den här brytern som är vannföljsam. Den där är följsam för lys. Här är en magnetbryter. Och vi kan också bruka motorn här borte som en brytare.